Jag kan ju lägga till angående Usher som vi pratade om i den här filmen bland annat. Det betyder ju björn också, Ushers, på latin. Och Ushers finns väl ingen som heter person i Sverige vad jag vet. Men Ursula kan man heta. Och det betyder alltså björnhona. Hej då!